Hallå YouTube! Kaleba Huae är här igen och vi spelar Little Blue Mario Brothers 3. Ska vi se. Om jag tänker på Super Mario Longbun bara för det. Av någon konstig anledning. Det som inte var Super Mario Longbun är någonting, fast ni kan googla eller youtuba det antagligen, så lär det finnas några av de klippen upplagda, skulle jag garantera. Väldigt konstigt. Något som underhöll mig ett tag, en kväll. Ja, men gulligt utplacerade munchers där. Petuis till förbannelse. Och där var den till Petuis, en blom. Så fick jag svamp när jag borde fått en stjärna, tycker jag. Men som vanligt får jag en svamp. Jaha, du vågar inte dit nu. Då jagar vi dig då. Nej, jag tror jag behåller den här. Tja, vilken tur eller? Mer powerups? Nej, jag är så generös han inte. Oj, men munchers, det hade jag aldrig trott. Kanske skulle prova att ner någon rör den i en retrospekt, men nej, jag vill inte ha den där. Jag trivs alldeles för bra med mina andra. Ska vi se. Pengar, pengar, vad pengar det finns att ta. Oh, ja, hallå! Hej då. Ja. Så fick jag en blom. Ah, såklart! Ska vi se. Har vi en sån här liten checksak? Hallå? Kan ni komma hit och ge mig en? Kan ni komma hit och sjunka? Så jag kan elda upp era kroppar. Ska vi kolla vad som finns här uppe? Först och främst, jag tror jag vill ha det lövet ändå. Kanske finns någonting i den där med. Det gjorde det såklart inte. Oj, Tanuki. Det är ju bra att ha sig gett en... Fan, sluta musiken. Vi provar den här först tror jag. Wow, hallå. Nej, inte en autoscroller med is. Kommer inte gå bra. Inte kul. Sådär. Bra, det var inte sjunkande mål. Det uppskattar jag. Wow, en Macro Goomba block eller något sånt där. Så där. Ah, nej inte. Nej, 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 nej. Sicken tyr. Tack. Nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Sånt där är jag så jävla sämst på att prova vid den här bara för. Jag var inte riktigt med på det där, kände jag. Nej, jag vet hur jag ska lösa det. Jag ska klara det nu. Ett lite kontroversiellt sätt. Tack. Eller okontroversiellt om ni vill så säga. Satt precis igång min timer också, vilket inte var snart, men jag har inte hållit på så länge. Ja. Det är kul att snurrfri också. Abu, kom hit då. Sådär, ska jag... Amen, dö! Amen, dö! Hur ska jag lösa det här då? Jaha, vänta lite. Poitigt. Så. Och kolla här. Här var någonting speciellt där uppe. Vad kul. Extra liv. Vilken tur att jag flyger upp hit. Ja, men nej. Ja, men dö. Jag säger det väldigt ofta, känner jag. Okej, det var ganska bra.
gömställe med. Dra mig sidledes. Nej! Snabbt! Vad fan? Fan ska jag det? Snälla, power up. Ja! Du. Va? Åh, men vad fan. Jaha. Det var bara ett snäpp, det var lite roligt gjort faktiskt, måste jag ju säga genast då. Oj. Gullig lera där, bom bom. Såklart så kunde du flyga, men det... Gött! Ja! Nej, inga efter det. Okej, vi utforskar illa inte nivå. Okej, det ser ut att vara många nivåer då. Varför det är förvånande, jag vet icke. Ja, den där ska vi kunna klara. Men vad fan, jag tryckte ju rätt! Jag tryckte rätt! Jag skämtar inte med er, jag tryckte rätt. Jag vet att jag tryckte rätt. Jag vill inte göra den där just nu. Jag ska ta den snart. Vatten. Med... Fan för dig. Jag skämtar inte, jag är lite grinig just nu. Fuck it, säger jag bara. Jag har så jävla mycket p-vingar ändå, så nu tar vi den här också. Jag måste använda dem någon gång. Jag kommer tjej behöva dem säkert ännu mer. Nej, för om jag känner värd typ nästa värld få sånt framåt, så tror inte jag behöver så mycket sånt där. För värld 7 handlar ju mer om att det ska vara jobbigt med vad heter det? Om jag såklart en till sån där. Som vi alla rätt oss älskar i Mario. Du. Han kan säkert flyga genom väggar också. Ja, men det är klart han kan det. Den här nivån hade varit hopplös. Jag vet inte vad som var där, men jag vågar inte ta det. Kan det ha varit ett extra liv? Kanske inte. Här vill man inte ha bättre... Okej, okay, ja. See where you come from. Kalla mig feg. Kalla mig... Kalla vad hur är. Men nivån klarade jag i alla fall. Ska vi se... Svampus. Du borde... Bäst för dig att ha någonting trevligt till mig nu. Hello, Barney. Hello, buddy. Ja, det där tar jag gärna emot. Hur långt kan jag ta på mig när jag sätter igång timern? 1, 2, 3. Jag provar att köra i... Ja, just det. Jag hade redan glömt bort vad det var för nivå. Fuck you. Hjälp! Och så kommer en fisk. Jag tänker låta det simma bort först, tackar. Jag tänker simma upp i kant här. Och jag tänker hålla mig överkant här, för det kändes som att det var inte ett ställe han... Åh, en blooper! Nej, men vad oväntat att det kommer en sån där jävla skitfiende. Undrar för att jag kan döda det om det sitter... Jag glömde simma! Nej. Förlåt mig, jag är svinsur just nu på det här jävla spelet. Vi gör så här, vi syns imorgon. Så blir jag ett kort klipp idag igen för att min irritation växer. Jag vill inte spela sur. Så vi syns imorgon, tack för att ni tittade. Det här var Kalla på huvudet.